Alla blir mycket bestörta när den högt älskade och respekterade familjefadern Sven Gunnar Erlandsson skjuts med skott i nacken efter en kväll på krogen. Teamet vid Hammarbypolisen sammankallas för att klara upp mordet. Det enda man har att gå efter är en blöt papperslapp med utfluten text och en uppsättning spelkort i offrets ficka. Jag heter Karin Gerhardsen. Helgonet är min fjärde bok i Hammarby-serien. I den här boken får teamet förstärkning av den charmiga rockaren Odd Andersson och den oberäkneliga diplomatänkan Hedvig Gerdin. Utredningen leder Hammarby-poliserna på en resa till ett Sverige de aldrig tidigare har stött på. Till andra sidan jordklotet och till de mörkaste platserna i människans själ.